Och vi råkar ju i klins med jämna mellanrum, eller nästan hela tiden faktiskt. Vi tycker inte så lika bra. Och här, den här gången handlar det om pålägg. Nu ska vi se, hallå ja! Har ni inte sett våran påkostade vignett här? Nej! Har ni lagt in ett slott? Ja, jag får köra den igen då! Vad är det för något? Det är val och så är det... Ett slott. Slottsval. Jaha. Borg kanske. Slottsborg. Valborg. Valborg! Oj, oj, Valborg. Det är ju riktigt avancerat. Ja. Det märks att det är en stor redaktion bakom det här. Ja. Klippet vi ska titta på, det handlar alltså om vi diskuterar pålägg, vad man gillar och hur mycket man tar på utav sitt favoritpålägg. Varsågoda. Jag är ju galen i kaviar. Kalles där. Jag var ju i köket samtidigt som du tog en kaviarmacka en gång. Ja. Alltså det var det sjukaste jag har sett. Ja, men lägg av. Ja, men det var ju ingenting jämfört med vad jag brukar ta. Nej, men ingen ser. Vanligtvis så kan man ju köra ett litet S så här. Men det här var 40 S på samma macka. Man såg inte ens brödet under. Alltså du lägger ju så lite kaviar på mackan, så då kan det lika gärna skita. Alltså man skiter i det, va? Jaså. Okay. Kaviar, det är ju förbjudet hemma hos oss. Det, ja, jag vet att du förbjuder det. Ja. Ja. Men kaviar säger du i alla fall. Ja, och Ingmar. Nej, jag kan inte välja. Jag har ju så många. Det är onsdagskorven, det är skäddar, kvibel i skäddar, osten. Kaviaren också. Även leverpastej. Sa jag onsdagskorv, det sa jag. Men du får ju välja en. Du är grå i krasse också. Va? Krasse. Men nej, men ta något utav det du sa. Ja, men du måste välja en. Ja, jag väljer krasse.